Hej vänner! Dagens Google Doodle firar Lantern Festival. Årlig taiwanesisk fest, Lantern Festival, är en av landets mest uppskattade tillfällen som faller på den första fullmånen av det nya månåret. Google har ändrat sin startsida-logotyp med animerad doodle, rat och ox glödande papperslyktor över hela Taiwan, inkluderar festligheterna för Lantern Festivalen tusentals glödande papperslyktor. Var och en inskriven med önskningar för det kommande året. Enligt legenden släppte bergbönder i forntida Taiwan flottlyktor till himlen för att försäkra sina familjemedlemmar att de var säkra och sunda. Numera är lyktorna som släpps ut i himlen över Taiwan målade med allt från pandor till katter, och var och en har sin egen betydelse, som stor förmögenhet eller tur i ett förhållande. Lanternfestivalen, som blev officiell 1990 av den taiwanesiska regeringen, har sitt ursprung som en idé för att hedra den lokala folklor som är vävd in i landets historia. Den första iterationen av festivalen hölls bara i Taipei, men den har sedan dess vuxit i popularitet och firas nu med lysande konstinstallationer över hela önationen och runt om i världen. Lycklig Lykta Festival, Taiwan.